Jag tror tvärtom att all dikt, liksom överhuvudtaget all konst, den springer fram ur den mänskliga smärtan över att hon ingenting kan skapa. Hon kan inte skapa livet. Och då uppstår konsten såsom speglingen av den smärtan över att hon inte kan det. När han berättade från sin barndom, då berättade han sånt som var positiva saker. Han berättade inte obehagliga eller sorgliga saker. Han ville inte vi skulle läsa Nästan en blomma för tidigt. För där fanns ju sådana saker som han inte tyckte vi skulle veta då. Fick vi göra senare. Harry föddes den 6 maj 1904 i Nyteboda i Jämshögs socken. Hon som ger honom livet heter Bengta och är känd som traktens vackraste kvinna. Bengta, eller Betty, som hon kallas av Harrys far Martin. Harry är det femte barnet i en syskonskara av 7. Familjen bor i ett hus vid vägen till Kristianstad, nära ångbåtsbryggan vid sjön Immeln. Sjubarnsfamiljen delar på 2 rum och kök i ena delen av huset. I den andra delen driver föräldrarna lanthandel. Fast mest är det Betty som arbetar. Harrys far arbetar ibland i Amerika, eller så är han uppslukad av spriten eller zonar för sitt hetsiga temperament. Martins manliga bekanta beskriver honom i orden brännvin, slagsmål och historieberättande. Sagor, sägner och vidskepelse hade nämligen en central plats i folkkulturen på den tiden. Och förmågan att berätta blev faderns arv till Harry. Första minnet är sommarafton. Landvägen går torr och hård förbi deras grind. In i boklövsalen trätar ett par systrar, ropar själsord och rycker varandra i håret. Själv börjar han springa ner och grusgången. Systrarna ropar efter honom att inte springa. Men han jagar en gul aftonfjäril som flyger och fladdrar utan ro. Barnet rusar skrattande efter. Men faller på alla 4 med fingrarna utspärrade och handflatorna tryckta mot vägen. Han ligger kvar på vägen och gråter. Fingrarna spända och darrar av smärta. Så vore alla hans första minne något som hade samband med det som gjorde ont. Om man hade mycket minnen härifrån, och det hade han naturligtvis, alltså blommor och insekter och så vidare och fåglar. Men även om de där nässlorna som växte här, så kommer han väl ihåg då när hans mamma blev avdragen samtliga kläder och så slängd bland nässlorna. Det måste ju ha varit en hemsk upplevelse för en liten pojk. Och jag tror att det är det som ligger tillbaka till titeln, där nässlorna blommar. Men det är klart, det kan ju i och för sig vara kanske svårt att bevisa. Jag var liten i lyssnandets dagar. Tandlösa munnar berättade i sena höstar om spetälsk kärsäd och bäska mjöldrygans blomma. Jag frös vid min barndoms härd. Bara slutklämmen. Jag frös vid min barndoms härd. Vilken vacker mening. Man fryser vid härden. Det var så eländigt att även om man var nära värmen så frös man. 1909 flyttar familjen någon mil norrut till Gyllsboda. Under den tiden avtjänar Harrys far ett fängelsestraff för misshandel. I Gyllsboda, som var en centralort för stenindustrin, öppnar modern en ny butik och en matservering. Familjens bostad ligger vid kanten av ett stort stenbrott nära järnvägen. Men inte heller i Gyllsboda blir familjelivet lyckligt.
1910 dör Harrys far i sviterna av tuberkulos. Det blir början på familjens slutgiltiga förfall. Man kan väl säga att trots brännvin och svartsjuka och konkurs och allt eländet så skriver ju Harry Martinsson i Nässlorna blommor ungefär så här, lite då och då. Jag hade en gång ett hem. En kort tid efter Martins död går Bettys butik i konkurs. Hon får veta att maken haft en livförsäkring efter sitt arbete i Portland i Amerika. I slutet av november 1910 reser därför Betty till Portland med två av sina döttrar. Varken hon eller Harry vet det då, men hon kommer aldrig mer att återvända hem. Mor och son kommer aldrig mer att återse varandra. Ja, det präglar nu hela tiden. Hans mor var borta. Min far är död och min mor är i Amerika. Det är den röda tråden i hans barn- och ungdomsminnen och skildringar. Han säger ju, han har sagt många gånger att han inte är bitter. Han har inte varit bitter över det här. Men jag tror att han har varit väldigt ledsen, det tror jag. Över det. Och han tyckte att det gjordes... Mormor och morfar som då var våra närmaste sådär. Det var ganska mycket ståhej när det var födelsedagar och sånt där. Och det där tyckte han lite var väldigt jobbigt. De sakerna. För då kom det väl tillbaka. Vad som kunde ha varit. Så. Harry blir lämnad kvar i Jämshög. 6 år gammal, ensam i världen och längst ner i samhällets hierarki. För ett barn som Harry återstod på den tiden bara en enda utväg. Att bli bortaktionerad. Så gick det under klubban till minstbjudande. Det vill säga den som ville ha den för minsta möjliga kommunala ersättning fick ta den. Gillesnäs, Altihult, Mjönäs. Harry blir ett vandrande sockenbarn mellan gårdarna i Jämshög. Ett övergivet barn som vandrar mellan kärlekslöshet, otrygghet och ibland även brutalitet. I Nässlorna blomma beskriver han sin ensamma vandring mot sitt första utakorderingshem. Till Vilnäs. Det var nästan mil att gå. Kromskogen öppnade och stängde sina mörka klyftor av gran där han gick. Grönmossan trivdes på stenblocken och i gölens dämpade strandrand stod vitmossan nöjd med sitt solbelysta smaskliv. Martin gick och grät. Varför han grät glömde han sedan eftersom åren gingo. Men det låg sorg på granen och gölen teg väl utan spår av fåglar. Och så fanns det något i världen som aldrig skulle komma tillbaka. Detta med den försvunna modern som hade lämnat dem. Och modern hjälpte de två äldsta flickorna att komma över. Och det måste ju också ha varit en känsla där. Hon hjälpte två av barnen att komma över. Var det de hon tyckte bäst då? Mig brydde hon sig inte om. Men det finns ljusglimtar i Harrys tillvaro. Han finner en fredad zon i skolorna, böckerna och dagstidningarna. Harry är vetgirig. Alltså han säger ju själv att hans nyfikenhet och vetgirighet, det var hans räddning. Han ville liksom lära sig så mycket som möjligt. Han sa att det man studerar mycket, det blir man intresserad av. Och det lär man sig mycket av. Så är det. Man får göra det jobbet. Så att det. Och sen hade han ju ett minne som var helt otroligt.
Han kommer ihåg allt. Han har varit avsjuk på många gånger. Otroligt minne hade han. När han ska promenera till skolan säger han att han ska gå hem. Särskilt förtjust är han i folkskoleläraren Carl Johan Stav i Näbbeboda skola. Han kunde få kartan att grönska på väggen. Och Stav fick vi höra mycket om. Lärare Stav. Och där hade vi en liten lek faktiskt. Det fanns en skolinspektör som kom och åkte runt i skolorna. Då på den tiden. Och Stav, han var ju lite udda som lärare. Han var ju egentligen inte någon folkskollärare, utan han var väl någon akademiker som inte hade lyckats så bra, och så hade han kommit ut på landsbygden. Men pappa älskar ju den här Stav. Och han var så rädd för att den här skolinspektören skulle komma och säga att nej, du får inte vara kvar här längre. Du passar inte här. Så då hade han en lek. Då skulle vi hitta på vad vi skulle göra så att den här inspektören inte skulle komma dit. Och då skulle man kunna göra så att han hade galoscher på sig. Då spikade man fast galoscherna i golvet. Eller man gjorde saker att han skulle tycka att det var obehagligt att komma dit. För att Stav skulle få vara kvar. För Stav var ju en jätteviktig person för pappa. Men när den blott 10-årige Harry drömmer sig bort framför världskartorna vet han ingenting om att han några år senare kommer korsa världshaven. Han älskade att berätta saker. Och vad han älskade var att han tyckte om att det var väldigt viktigt att kunna saker. Att vara bildad, att kunna mycket saker. Ha kunskaper. Och det ville han skaffade sig kunskaper på sitt sätt, och han gav oss kunskaper. Så att när vi satt åt middag till exempel, så kunde han, det var som ett föredrag han höll för oss. Det kunde handla om att stora städerna i världen, längsta floderna och sånt. Det kunde handla om rymden, planeterna. Det kunde handla om djur, allt möjligt, som han tyckte att vi borde lära oss. Och sen ibland så blev det lite för mycket för oss. Det gick över huvudet på oss, att då orkade vi liksom inte riktigt med. Så tänkte vi, nu måste han sluta snart. Så jag vill ha en bok som jag vill läsa, och jag har det som jag vill göra. Men när han kom igång så hade han väldigt svårt att avbryta sig. Och han tyckte att det var så viktigt. Att vi fick det här som han aldrig fick när han växte upp. Han hade ju en skolgång som inte var speciellt. Alltså han många dagar gick ju bort för arbete på gårdarna och sådär. Och det var mycket avbrutet av allt annat. Så att han tyckte att nu skulle han ta igen det här. Och det gjorde han ju med råge verkligen. För att han läste ju otroliga mängder själv. I alla tänkbara olika områden. Och dessutom hade han då också vänner som kunde mycket, som han lärde sig utav. Så att det blev liksom ett livslångt lärande på något vis. Hans universitet. Under en tid blir Harry placerad på ett ålderdomshem i Jämshög. Där bland fattigjonen trivs Harry. Där finns föreståndaren, den goda Tyra. Harry avgudar henne. Kanske blir den varma Tyra en ställföreträdande mor för Harry. Kanske fortsätter han senare i livet att söka en mor. Och finner henne i Moa Martinsson. Den 14 år äldre författarinnan som Harry senare gifter sig med. När Harry är 14 år rymmer han och går på luffen. Det var ett fenomen som inte var helt ovanligt bland män i efterkrigstidens Sverige, som då präglades av arbetslöshet. Men för Harry var det inte arbetslösheten som drev honom ut på luffen.
Han har senare berättat att det var äventyrslusta och geografiskt intresse som drev honom ut på vägarna. Harry Martinson beskrivs ju ibland som en orolig natur. Ibland beskrivs han som en luffare. Och delvis så var han ju det. Det var långa perioder då han gick på luffen i varje fall. Och så vidare. Han var den eviga lilla rymmaren. Och hur kom detta sig då? Att han en stor del av livet inte fann sig till ro. Det är därför nog några psykologer reda ut om det går att förklara det med någon barndom och någon oro etc. Men det är en realitet att han på något lite nästan obegripligt sätt längtade bort till något annat. Han rymde ofta. Ibland av goda skäl. Därför att han misshandlades på gårdar där han fanns utakkorderad etc. Om man tror att ungdomens sätt att leva kan sätta en prägel på ens fortsatta liv så kan man ju se att från det att pappan dog och modern rymde till Amerika, hon rymde ju med då, ja, så flyttades han runt i korta perioder. Så han var, det var ingen ovanlig situation att plötsligt bli förflyttad och inse att när jag kommer dit och klarar sig där, så det, i varje fall har man ju en vana vid miljöförändringar då, som man fick under barndomen. Att gå på luffen blev för Harry en livsstil som han fortsatte med ända till 1930-talet. Hans luffarperioder tog honom ända upp till norra Sverige och till och med till Norge. Om sina år på luffen skriver han i romanen Vägen ut och Vägen till Klockrike. Luffare var ofta illa sedda och skapade rädsla hos landsbygdsborna. I Vägen till Klockrike skriver Harry: konsten att år efter år kunna gå på luffen var konsten att kunna anpassa sig efter mänsklig rädsla. Men han beskriver också den extatiska frihetskänslan som luffare. Så var yrkesluffarens långa väg ändå slags genväg till solen och månen. Luffaren Bolle som vandrar runt i Sverige och träffar människor. Där har Harry Martinson ju en fantastisk skildring av den svenska naturen. Alltså, för det första så var det väl så att överhuvudtaget naturen var så viktig för honom. Alltså, han älskade ju naturen. Han låg ju med sin lupp liksom i gräset och tittade på små insekter och blommor och sånt där. Och han kunde ju blommornas namn på latin och sådär. Han älskade ju verkligen naturen på alla sätt och vis. Så han var ju rädd om naturen. Men han var ju ett geni. Du vet att Ingvar Holm hette han väl, som var ordförande i Harry Martinson-sällskapet, var professor i Lund när det bildades. Så höll han tal på Olof Ström på hotellet där, så sa han: det föds kanske 3 genier i Sverige på ett århundrade. Och ni Olof Strömmar kan vara stolta om ni vill. Ett av 90-talets 3 svenska genier är född här i kommunen. Under större delen av 1920-talet är Harry på luffen eller arbetar som sjöman. Han seglar jorden runt, bland annat till Brasilien och Indien. Det är åren till sjöss som blir början på hans författarkarriär. Diktsamlingen Spökskepp blir hans debut och då är Harry 25 år gammal. I slutet på 1920-talet så kom det en sjöman i 25-årsåldern upp till Bonnierförlaget, där den gamle Carl Otto Bonnier var chef och hade suttit och läst
allt det mesta inom svensk litteratur i 50 års tid. Och han tog Harry Martinsons manuskript till Resor utan mål. Och när han hade läst det så sa han till sina söner: en sån här ypperlig svenska har jag inte läst sedan jag läste Strindbergs Röda rummet. Därefter fortsätter Harry sitt resande. Men nu reser han inåt i tankarna som blir till ord, och ut i naturen och dess detaljrikedom som blir till ord, och ännu längre ut i kosmos som blir till ord. Sockenpojken från Jämshög och den illasedda luffaren från landsbygden Stigar blir en hyllad författare. Efter diktsamlingen Passad och romanen Vägen till Klockrike invals Harry 1949 i Svenska Akademin. 1956 ger han ut rymdeposet Aniara, en berättelse i diktformat som utspelar sig på rymdgondolen Aniara på väg till Mars och Venus. Här tar Harry åter sats utifrån sin relation till naturen och frågar sig varför vi använder vår samlade kunskap och intelligens till att göra sådant som skadar vår miljö och oss själva. Idag är temat mer aktuellt än någonsin. Han var ju miljökämpe också utav Gusnode, kan man säga. Han gjorde ju precis allt vad han kunde för att öppna ögonen på människor. Han varnar ju för förstörelsen. Det är inte bara det att han varnar för kärnvapenkrig i Aniara, att vi fördärvar vår jord. Han varnar ju också för att vi kan fördärva vår jord på annat sätt. Mm. Nämligen genom miljöförstöring och att fördärva de livsvillkor vi har. Det är ont om jordklot, skriver han vid något tillfälle. Faktiskt går att få upp ungdomars ögon för detta. Därför att om man väljer ut ska vi säga, passager och avsnitt som ger enkla och klara besked om naturfenomen, så har nog tiden hunnit i den allmänna miljösynen hunnit i fatt Harry Martinsson, så plötsligt inser fler att det var ju framsynt. Det var som Satan, kunde han se detta redan då? Och det handlar ju om att se helheten, och det är det som mycket hållbarhet handlar om idag. Liksom att planetens gränser är, måste vi vara medvetna om. Och både han vänder sig också liksom både ekologiskt, liksom miljömässigt och socialt. Vi måste vara rädda om djur och natur och varandra, människorna också. Så att han, ja, vilken människa. Innan nuet brister och förstörs, sitter sländan i mitt vattenspegeln. Var sekund ett slag på dödens klocka. Var minut ett liktåg av sekunder. Låt oss dröja tätt vid ögonblicket. Nu när fjärilen snuddar evigheten. Innan nuet brister och förgöres. Ja, den är fin. Det finns många fina dikter. Harry ska få uppleva en sista höjdpunkt i sin karriär. 1974 tilldelas han Nobelpriset i litteratur tillsammans med författarkollegan Eyvind Johnson. Motiveringen till Harrys pris är för ett författarskap som fångar daggdroppen och speglar kosmos. Ack ja, fanken att man inte kan sova. Han tycker att det är så här. Det är något jag saknar, skriver han lite senare. Något jag saknar, en kvinna, ett surrogat. Och... Men mitt i allt detta så får han helt plötsligt den här bilden. En stjärnas bild balanserar på toppen av ett grässtrå.
En gräshoppa gnider sina vingar på strået bredvid. Och ännu en fjärran stjärna speglar sig tydligt i gräshoppans ena utstående öga. Det är en fantastisk bild. Och här har vi dagdroppet av kosmos. Sedan så... Nyligen så hade man ju en omröstning. Var i den bästa sommardikten? Jag tror det var Dagens Nyheter. Ja. Och det var ju Juninatten. En fantastisk dikt, Harry Martinsson, om Juninatten. Nu går solen knappast ner, bländar bara av sitt sken. Skymningsbord blir gryningstimme, varken tidig eller sen. Insjön håller kvällens ljus glidande på vattenspegeln eller vacklande på vågen som långt innan det har mörknat speglar morgonsolens vågor. Juninatt blir aldrig av, liknar mest en daggig dag. Slöjlikt lyfter sig dess skymning och bärs bort på ljusa hav. Men höjdpunkten blir början på Harrys fall. Opinionen är kritiska till att Svenska Akademin tilldelar en av sina egna ledamöter Nobelpriset. De negativa skriverierna driver Harry in i depressionens mörker. Han läggs in på en psykiatrisk klinik. Och i februari 1978 orkar Harry inte mer av livet. Han begår självmord. Alltså hans sista år var ju ganska mörka, så det får man ju säga. Sen kunde han ju liksom, när det kom någon och hälsade på som han var väldigt förtjust i, någon, till exempel Tord Hall, eller som de kunde prata om rymden och om naturvetenskap och sådär, matematik. Då blommade han ju upp och kunde bli väldigt glad och skratta och sådär, va. Så att han behövde såna här kickar liksom ibland för att det skulle... och sen... Det var väl så att när han var sjuk och sådär, så mamma tyckte väl att han skulle inte störas, men han behövde störas lite grann också för att han blev lite gladare av det. Och att han fick berätta någonting. Språkförnyelse. Förmåga att... hitta det nya ordet som sammanfattar så där en annan behöver så här mycket, så gör han det till ett ord. Hans författarskap är fullt av sånt. Han var så före sin tid. Jag brukar säga att det är därför det kallas författare, för man fattar före alla andra. Och var det någon som gjorde det, så var det Harry Martinsson. Och sen är ju Harry Martinsson en fantastisk språkkonstnär. Och så länge man njuter av att titta på vackra tavlor, så njuter man väl också av att läsa vackra ord eller vackra ordkombinationer. Jag tycker nog om att det han har gjort har blivit aktuellt. Det är ganska sorgligt i och för sig så. Men att han fick på någon slags revansch fick han ändå genom sina böcker. Som Aniara, som säljs fortfarande väldigt mycket och sådär, va. Så att jag tror nog att han skulle nog varit ganska nöjd, tror jag. Eller? Den övergivna sexåringen, sockenbarnet, luffaren, sjömannen, vagabonden, rymlingen, diktaren, författaren och Nobelpristagaren. En känslig själ med mjuk röst, djärvt språk och ord som skrivit honom rakt in i den svenska litteraturhistorien som en av de största. Gossen från Jämshög som ständigt ville bort. Kanske sitter han nu i sitt Aniara och blickar ner på mänskligheten och dårskapen.
Men troligare är att han har blivit en gul aftonfjäril som flyger och fladdrar i dagstänkta skymningskåpor.